Nej, det har inte hänt. Nej, det händer inte. Vad tar det här? Häromdagen. Står och läser hela texten. Hur den ska användas. Hallå. Nej, jag blir bekant. Vad här? Jag ser när man får en sån innebandykropp 2 veckor i rad på samma ställe. Jag tror att det här är inte släppt. Jag pratar om innebandyskotten. Du typ alltid får det för dina träningar, Andreas. Du har alltid röda. Är du stjärnanlagdare? Självförtroendet är ju inte där nere. Alla har fått inte det. Oj, det var jättekonstigt. Där kan man inte slå. Oj. Oj. Hej! Fan, alltså grejen är... Det ser inte bra ut. Det ser inte bra ut. Så. Då gömmer vi den. Så, nu är den borta. Ännu ett genidrag av mig. Nu drar vi och tränar istället. Helvete. Återigen så har jag ingen mikrofon på mig. Idiot. Oj. Fes det, älskling. Du fes lite där. Det är okej. Ja, skitsamma. Det har ju funkat ändå innan tydligen utan mick. Jag ska in till gymmet nu och filma övningar. Skräll. Okay, jag ska inte filma när jag tränar. Jag ska filma övningar. Och sen ska de då in i min app. Ja, jag tänkte starta en coach-app. Jag har velat göra det jättelänge egentligen. Men jag har inte vågat. Såklart. Typiskt mig. Men nu jag har liksom ingenting att förlora på det. Det får bli ett sidoprojekt. Och jag har 2 stycken testklienter som kommer vara mina testklienter då. Så vi ser hur appen funkar, hur vi ser upplägget funkar. Det ska bli skitkul. Och sen håller jag även på att samla på mig en del recept. Så jag vill ha liksom en liten receptbank in i den appen med. Och varför jag vill ha så mycket som möjligt då övningar som jag själv visar eller utför. Det ska inte kännas som ännu en coachning-app och en coach. Utan hellre att det blir personligt. Så det blir kul. Ja, kör vi!
att du fucking skämtar. Okej, det kanske inte är så snyggt, men ja. Okej. Jag är inte så graciös när jag äter och lagar mat. Det ser grisigt ut. Skitsamma. Kan jag...